Nästa ut är finalbytet för pojkar 14-15 år. Det kommer vi att få se på bana 1. Det är Lundgås och Dubbelsaker, 2 Jan Brolin KK, 3 Oskar Sandersson Växjö, 4 Nikola Lundqvist Linköping, 5 Daniel Adelstam Jönköping, 6 Jill Sanders Jönköping, 7 Rudolfstad Linköping och på bana 8 Karl Öhmo Oskarshamn. I det här huset som är vattnet nu så har vi alltså finalhuset för 13 år och yngre och där har vi Gustav Edlund som gick år första till 36-16. Dalaplats, Axel Berglin och 31